säger jag välkommen till Lina Palmer som är nationell samordnare på MSI, Mötesplats Social Innovation. Och Lina, varför är ESM, European Social Enterprise Monitor, viktig för Sverige och svenska sociala företag? Jo, men jag tycker det är en rapport som en undersökning som samlar statistik som verkligen bygger det här gedigna informationsunderlaget om sociala företagare i Sverige. Och det är en rätt varierad grupp av aktörer och den här typen av statistik finns inte sedan tidigare på ett så strukturerat sätt som det finns nu. Så att jag tycker att den bygger en väldigt viktig kunskapsgrund och pusselbit för dialogen och politiskt beslutsfattande om åtgärder som kan stärka förutsättningarna för sociala företagare att bidra till Agenda 2030s genomförande i Sverige. Vilka är det som har svarat på den här första monitorn, den här första rapporten? Ja, vi ser ju, vi har ju så att säga haft en ganska bred approach i det. Vi har utgått från de regionala kartläggningar som Tillväxtverket gjorde på många sätt under förra året. Vi har gjort direktutskick där, men även via liksom informationskampanjer med nyckelaktörer inom sektorn. Det vi ser, så vi har ju 149 stycken sociala företag vars svar som vi tar beaktan i den här rapporten. Och de finns över hela landet, de finns i storstäderna, de finns i landsbygden. Jag tror vi har allt utom en region representerad i det här. Och trots då den här ganska breda utgångspunkten av vad det är ett socialt företag som utgår från EUs definition i det här, så ser vi ändå att ja, de flesta som har svarat så är merparten av de sociala företagen ändå arbetsintegrerande sociala företag. Och jag tycker det belyser på ett sätt också den komplexitet som finns i Sverige just nu kring definitionen av socialt företagande och det begreppet och vilka som associerar sig och har det som självbild att de är ett socialt företag. Ja, de har inte riktigt det här som självbild, så de har inte svarat på rapporten och ser sig kanske inte som ett socialt företag, menar du då? Ja, jag tror det. Att det finns ju en grupp av aktörer, de här arbetsintegrerande sociala företagen, som starkt ser sig som sociala företag. Sen tror jag det finns många andra företag och aktörer som ju skapar samhällsnytta genom sin verksamhet och bidrar till Agenda 2030s uppmålutbyggnad. Men som kanske inte har associerat sig som det i Sverige utifrån vår historik och var begreppen kommer ifrån. Så det tror jag är en viktig fråga också för Sverige och för oss på MSI att vara med oss framåt. Ja, det är också en insikt förstås. Och varför är det viktigt då med ett lärande och en jämförelse mellan olika europeiska länder? För Sverige är ju inte det enda landet där den här studien har gjorts. Nej, precis. Och det är ju det som är så häftigt med den här strukturen, att vi gör det i samarbete med parter i flera andra europeiska länder. För det skapar ju också en jämförbarhet och möjligheter för oss att lära oss vad det har funkat bra i andra europeiska länder och vad har de för spännande regelverk eller finansieringsmodeller? Jobbar de med egna liksom certifieringar eller andra frågor som har funkat bra för att stärka det sociala företagandet i landet? Så det ger ju oss en fantastisk möjlighet att lära av dem och se var sticker Sverige ut. Har vi samma utmaningar som andra? Kan vi tillsammans koka ihop nya lösningar och goda idéer på vad som kan funka? Och vad kan vi bidra med där det har gått bra för Sverige jämfört med andra? Detta, vad tycker du är viktigt för oss att känna till? Vilka slutsatser eller insikter är viktiga? Och också, vad är det som sticker ut, tycker du, ur ett svenskt perspektiv? Jag tycker att dels ser vi ju att det här är en grupp av företagare där samhällsnytt och perspektivet väger väldigt tungt för verksamheten. Man har ett starkt, mycket lokalt och regionalt förankrat fokus i sin verksamhet. Man lägger väldigt stor vikt på både social, miljömässig, ekonomisk hållbarhet i upphandlingar, inköp och centrala verksamhetsbeslut. Och man återinvesterar väldigt stor del av vinsten. Över 80% återinvesterar i stort sett hela vinsten i sina verksamheter. Sen tycker jag också att det är väldigt spännande att se vilken roll de här sociala företagen har spelat i pandemins spår. Över hälften av de här företagen hjälpte till i samhällets krishantering av covid-19-pandemin på olika sätt. Man hade upparbetade relationer och arbetssätt med väldigt utsatta målgrupper i samhället. Och man drev innovation i hur man kunde fortsätta jobba och nå de här på ett väldigt häftigt sätt. Så jag tycker det visar väldigt mycket på den här potentialen som finns bland sociala företag att vara en kraft för förnyelse och innovation mot väldigt högaktuella samhällsutmaningar.
Har slutsatserna i rapporten och resultaten gett er på MSI några insikter om hur arbetet framåt för att stödja den här typen av organisationer och företag måste utformas? Men jag tycker att svaren visar på väldigt många sätt hur och att den svenska regeringens strategi för socialt företagande och social innovation fortsatt omfattar högrelevanta områden. De utmaningar sociala företagare möter kretsar kring de fem områdena som strategin sätter. Och det visar, så jag tycker det stärker oss också i uppfattningen att det här visar på vikten av fortsatt långsiktiga investeringar i de här områdena. Jag säger en sak där också Sverige sticker ut mycket här i det europeiska perspektivet handlar ju om att vi har en ganska, liksom, svenska sociala företag har inte i särskilt stor utsträckning tillgång till stödorganisationer, nätverk, acceleratorer eller inkubatorer. De är inte del av det och samtidigt så efterfrågar de också kompetens och stöd som förstår just deras typ av verksamhet. Och här sticker vi ut att de svenska sociala företagen har inte tillgång till det stödet. De är lite ensamma kan man säga. Ja, precis. Nej, men att de inte har det i alla fall i paritet med sina europeiska likar. Så det tycker jag, det ger ju oss en signal om att liksom intermediärernas roll i det svenska ekosystemet har stor potential att stärkas och utvecklas mer. Sen tänker jag väl också att så här, en lärdom som vi gör som kanske är lite bortom själva svaren, men det är just hur viktigt och lärorikt det är att göra en sån här satsning i samarbete med internationella partners. Så att vad vi lär oss och de lär sig av Sverige också. Och jag tänker det är också viktigt nu att ser man till Europa så bygger ju EU-kommissionen nu upp en struktur av nationella kompetenscenter för social innovation. Jättekul att vi på MSI tillsammans med Reach for Change och Inkludera i höstas fick utnomineringen från svenska ESF-rådet att vara med i det här. Och där ser jag att initiativ som SEM eller den typen av undersökningar är ju en väldigt viktig och ett exempel på en aktivitet för hur vi kan jobba tillsammans och öppna upp för ett bredare kunskapsutbyte inom EU kring långsiktigt kapacitetsbyggande för social innovation. Till sist Lina, du har ju jobbat länge med det här området, socialt entreprenörskap, sociala organisationer, sociala företag. Ur ditt perspektiv, vad tycker du är mest glädjande med rapporten? Ja, men jag tycker att det är superkul att se att 88% av de här sociala företagen som svarar att de planerar att skala upp sin verksamhet. De ser positivt på framtiden att de kommer öka intäkterna det kommande året och perioden som kommer. De ser att de kommer utveckla nya produkter och tjänster i att driva den innovationen. Och jag tycker att det är, liksom för mig så tar jag verkligen med mig den framåtanda och starka drivkraft som finns hos den här gruppen av sociala företagare. Men också den potential i innovationskällan de kan vara för att hitta nya lösningar på dagens samhällsutmaningar. Ja, vad roligt. Tack Lina och tack hela gänget på MSI. Tack.